Min farfar blev 104 år gammal. Och nu står jag vid hans grav. Vad gör en människa annorlunda när man blir över 100 år gammal? Denna fråga lämnar mig inte i fred. Och kanske ställer du dig den också just nu. Jag står här, vid min farfars färska grav. Han dog för en vecka sedan. 104 år gammal, klar i huvudet till slutet. Inga piller, inga långa sjukhusbesök. Han somnade bara in, hemma, i sin gamla fåtölj. Min farfar var aldrig en särskild man, åtminstone inte för världen där ute. Han hade ingen titel, inga stora pengar, ingen bil, inga semestrar. Men för mig var han alltid lite som ett mysterium. Ett tyst, långsamt mysterium som gjorde samma sak varje dag och ändå på något sätt alltid verkade yngre. Han sa aldrig: så här håller man sig ung, eller så här blir du gammal. Men om du såg honom, hur han gick, hur han talade, hur han levde varje dag, då visste du. Där är något som vi ofta glömmer idag. Jag var ofta hos honom som barn. I hans lilla hus i utkanten av staden. Allt var enkelt. Trädgården var prydlig, teet var hett, klockan på väggen gick aldrig fel. Han steg upp tidigt, alltid vid samma tid. Klockan 6:30. Sen drack han ett glas vatten, gick ett varv i trädgården, satte sig på bänken. Ingen musik, ingen mobil, ingen tv, bara dagen som den var. Ibland tänkte jag, han gör ingenting. Men nu vid 50 inser jag, han gjorde allt som var viktigt. Och inget som var onödigt. Jag minns en mening från honom. Jag var liten, kanske 10. Jag frågade: farfar, varför gör du samma sak varje dag? Han svarade: för att min kropp älskar rutiner. Och mitt huvud också. Då förstod jag inte det. Men nu gör jag det. Min farfar var ingen man av stora ord. Han berättade inte mycket. Men det han gjorde sa allt. Jag har aldrig sett honom stressad. Aldrig högljudd. Aldrig hektisk. Han var bara lugn. Och inte av trötthet, utan av styrka. Kanske var det hans första hemlighet. Lägg inte energi på dumheter. Han intresserade sig för de små sakerna. För vädret. För smaken av tomater. För skornas passform. För en god sömn. Jag minns hur han en gång sa: alla talar om lycka. Men knappt någon bryr sig om sin rygg eller mage. Nu, när jag själv blir äldre, tänker jag ofta på sådana ord. Förr skrattade jag. Idag skriver jag ner dem. Min farfar var ingen lärare. Och ändå lärde han mig mer än många böcker. Bara genom att leva som han levde. Han förklarade aldrig något, gav aldrig tips. Men han upprepade saker, om och om igen. Tills jag förstod, det måste vara viktigt. Han var aldrig sjuk. Verkligen aldrig. Om han någon gång hade en förkylning satte han sig ner, gjorde te och sa:
Kroppen vill säga något. Jag lyssnar. Det var allt. Inget drama. Inget jag får inte. Inget jag måste ännu hinna med detta. Han tog dagen som den kom. Och kanske är det anledningen till att han hade så många av dem. Jag har inget bevis för allt detta. Jag har inga siffror, inga studier. Jag har bara mina minnen. Och jag vet, de är klara. Jag ser honom framför mig, i sin grå skjorta, med gamla händer och en fast blick. Varje morgon, samma rörelse, samma kopp, samma plats. Och ändå, ingen dag var den andra lik. Idag står jag vid hans grav. Och jag vet vad jag ska göra. Jag kommer att berätta vad jag har sett. Inte som ett råd, inte som en regel, utan som en berättelse. Kanske hör du den. Kanske glömmer du den igen. Men om bara en del av den stannar i ditt huvud, i din vardag, då har min farfar kanske hjälpt någon mer att bli gammal. Kapitel 1. Alltid positiv i huvudet. När jag tänker på min farfar tänker jag ofta först på hans röst. Inte högljudd, inte djup, inte särskild, men klar och lugn. Han skrek aldrig, klankade aldrig ner, klagade aldrig. Jag kan inte minnas ett enda tillfälle när han klagade. Inte över vädret, inte över livet, inte över andra människor. Det var inte för att allt var bra. Det fanns också svåra tider. Min farmor var sjuk länge. Sen kom kriget. Sedan hade han många år med lite pengar. Och ändå fanns där ingen ilska, ingen bitterhet, inget hårt i hans blick. Jag frågade honom en gång: hur kan du vara så lugn? Han sa: för att jag inte vill att mitt huvud ska arbeta mot mig. Jag förstod det inte då. Jag var kanske 12. Men idag vet jag vad han menade. Han tänkte inte bara. Han brydde sig om hur han tänkte. Och det förändrade allt. Min farfar sa ofta: det du tänker, det växer. Och det trodde han verkligen på. När han steg upp på morgonen var hans första tanke: låt oss se vad dagen ger. Inte vad händer om något går fel. Inte jag har ingen lust, utan bara nyfikenhet. Han sa också: du kan inte styra vad som händer. Men du kan styra vad du gör av det. Det lät alltid så enkelt hos honom. Och kanske var det också det. Han läste inga handböcker, inga böcker om lycka eller hälsa. Men han hade sin egen filosofi. Tyst, enkel, effektiv. Till exempel: om något gick fel, ett glas ramlade ner, ett möte ställdes in, vädret var dåligt, sa han inte skit. Han sa: nåväl, så är det. Och sedan fortsatte han bara. Jag minns ett ögonblick när jag var barn. Jag var på dåligt humör. Jag vet inte längre varför. Min farfar tittade på mig och sa: ditt huvud är som en trädgård. Vad vill du plantera? Blommor eller ogräs?
Jag var för ung för att förstå det. Men meningen stannade kvar. Och ju äldre jag blev, desto mer förstod jag hur rätt han hade. Om du varje dag tänker att allt är svårt, blir det svårt. Om du tror att du har otur, ser du bara otur. Och om du tror att något gott kan hända, då är du vaken för det. Min farfar trodde att livet reagerar på en. Inte direkt, men med tiden. Han sa aldrig attraktionslagen. Men han levde det. Han talade till exempel aldrig illa om sig själv. Aldrig något som jag är dum eller jag är för gammal. Tvärtom. Om han inte kunde något, sa han. Jag lär mig fortfarande. Jag tror att det var den största skillnaden jämfört med andra gamla människor jag kände. Många pratade om förr var allt bättre eller nu fungerar det inte längre. Min farfar sa, jag är fortfarande här. Så det går fortfarande. Han hade aldrig ett mål som låg långt borta. Inget när jag vinner på Lotto eller när sommaren kommer. Han var i nuet. Och han gillade nuet. Ibland var det svårt att förstå. Jag var ung. Jag ville ha mer. Jag ville action. Min farfar hade tålamod. Och tålamod kräver ett klart huvud. Hans tankar var som en lugn flod. Inte långsam, inte snabb, men i rörelse. Han tänkte aldrig hårt. Han tänkte mjukt. Kanske var det hans hemlighet. Han var snäll mot sig själv. Och snäll mot livet. När jag idag tänker på svåra saker, räkningar, bekymmer, framtid, frågar jag ofta mig själv. Vad skulle farfar säga nu? Och nästan alltid är svaret, var lugn. Och tänk inte emot dig själv. Kapitel 2. Förlora aldrig barnet inom dig. Min farfar var gammal. Mycket gammal. Men ibland så glömde jag det. Inte för att han såg ung ut, utan för att han var ung. Inuti. Han var ofta som ett barn. Inte barnslig, inte dum, utan nyfiken, vaken, lätt. Han provade saker utan att fråga sig om han var för gammal för det. Jag minns en eftermiddag. Han var redan över 90. Vi satt på en bänk i parken. Plötsligt reste han sig, gick till ett träd, lade handen mot barken och sa: känns som förr. Sen skrattade han. Så enkelt, så klart. Jag frågade honom: vad menar du med förr? Han sa: när jag var 8 strök jag samma träd. Eller ett som var så. Jag visste inte vad jag skulle säga. Men jag märkte. För honom var det inget skämt, ingen lek. Det var minne, känsla. Min farfar sa aldrig: nu är jag gammal, det får jag inte längre. Han tänkte aldrig så. Han lekte, byggde, skämtade, observerade, även över 100 år gammal. Han sa en gång till mig: vet du, det finns egentligen inga vuxna. Det finns bara barn som blivit gamla. Jag tyckte det var konstigt först. Men ju mer jag tänkte på det, desto mer stämde det.
Han var inte naiv. Han visste hur tufft livet kan vara, men han lät sig inte bli hård av det. När det regnade sa han: "Kolla, världen tar en dusch." När han gick vilse sa han: "Då hittar jag väl något nytt." När jag var ledsen frågade han: "Vill du ha ett skämt eller en kopp te?" Hans syn på världen var lätt, inte ytlig, men öppen. Han var den första som blåste bort en maskros med mig. Jag var 5, han var 70. Vi satt i en äng och jag sa: "Farfar, jag har tråkigt." Han sa inget. Gick iväg, kom tillbaka med 2 maskrosor. Den som får flest att flyga vinner. Jag vann, men bara för att han blåste extra svagt. Sådana stunder gör en gammal, men inte trött. Många människor förlorar barnet inom sig. Min farfar behöll det. Och kanske är det just därför han blev så gammal. För barn rör på sig, frågar mycket och skrattar ofta, gråter snabbt, glömmer snabbt. Och de tänker inte på igår eller imorgon, bara nu. Så var min farfar också. Inte alltid, men tillräckligt ofta. Och när jag idag saknar honom, tänker jag på denna mening: det finns inga vuxna, bara barn som blivit gamla. Och då frågar jag mig: är jag fortfarande barn nog? Kapitel 3. Rätt kvinna vid hans sida. Min farfar blev 104 år gammal, men han skulle inte ha blivit det utan henne, utan min farmor. Jag tror han visste det. Och han sa det aldrig direkt till henne, men man kände det. Hon var ingen tyst skugga. Ingen kvinna som bara satt bredvid. Hon var där. Mitt i livet, tyst men bestämd. Min farmor var mindre än han, men hon hade en stark röst, en klar hållning. Hon var den lugna Polen när han blev otålig. Och hon var rörelsen när han blev för stilla. Hon sa inte ofta: jag älskar dig. Och inte han heller, men det fanns där, i små gester, i blickar, i sättet hon ställde fram hans kopp. Eller hur han drog fram stolen åt henne varje kväll i decennier. Jag hörde dem aldrig bråka, inte ens viska med ilska. Kanske fanns det, men aldrig högt, aldrig länge. Min farfar sa en gång till mig: rätt kvinna ger dig ro, inte paus utan djup. Jag förstod det länge inte. Idag tror jag han menade henne. När han var sjuk kom hon med soppa. När han var ledsen sa hon: gå ut, andas. När han var trött sa hon: lägg dig ner. Jag stannar vaken. Hon var ingen läkare, ingen coach, ingen hjälte. Men hon fanns där, alltid. Och detta alltid var kanske den största gåvan. Många människor söker kärlek med eld. Min farfar hade ett litet ljus. Det brann långsamt men utan paus. Och kanske var det precis rätt. Han sa också: ensam kan du bli gammal, men inte lätt. Med henne var det lättare. Han behövde inte spela något, inte bevisa något. Hon kände hans fel
och lät honom ändå leva som han var. Jag minns en middag. Jag var kanske 15. Han skar brödet för tjockt. Hon sa tyst. Idag lite finare, ja. Han nickade och skrattade. Hon skrattade tillbaka och åt det tjocka stycket. Sådana ögonblick var överallt. Inte högt, inte stort, men djupt. Hon höll honom inte ung. Hon höll honom äkta. Och när jag idag tänker på relationer, tänker jag på dem. Inte på filmer, inte på perfekta par, utan på två människor som håller varandra när allt svajar. Hon blev inte lika gammal som han, men tillräckligt länge för att göra honom mjuk. Och jag tror, utan henne skulle han aldrig ha upplevt sitt livs sista tredjedel så lugnt. För den som verkligen vill bli gammal behöver mer än hälsa. Han behöver närhet, förtroende och en människa som stannar även när inget mer lyser. Kapitel 4. Rörelse, rörelse, rörelse. När jag tänker på min farfar ser jag honom ofta gå. Inte springa, inte rusa, bara gå. Han gick varje dag. Oavsett om det var varmt eller kallt. Regn, vind, snö. Han klädde på sig, stoppade bit bröd i fickan, sa: "Jag är snart tillbaka", och kom hem 6 timmar senare. Han hade ingen stegräknare, inget mål, ingen klocka. Han sa: "Jag går inte någonstans. Jag går för att jag kan." När jag var liten tänkte jag: han är tokig. Vem går 6 timmar utan paus? Vem går bara så, utan anledning, utan plan, utan mobil? Men han behövde det. Rörelse var hans samtal med livet. Han sa ofta: "Om du stannar börjar din kropp förhandla. Om du går, lyssnar den." Jag visste länge inte vad det betydde. Idag känner jag det. Om jag sitter för länge, om jag inte rör mig, blir mitt huvud tungt och mitt hjärta också. Min farfar var lätt till slutet för att han höll sig i rörelse. Jag minns en mening från honom. Kanske hans mest kända: "Den som vilar rostar." Han sa det alltid med ett litet flin och med en blick som sa: "Du vet att jag har rätt." Han tränade aldrig. Inga träningsredskap, inga planer, inga mål. Men han var stark. Inte i kroppen, utan i gången. Han gick upprätt. Även vid 95, han sa: "Vägen visar mig hur gammal jag verkligen är." Och när han var trött satte han sig på en bänk. 5 minuter. Sen gick han vidare. Inte för att han måste, utan för att han ville. Han hade en fast väg genom skogen, en genom staden och en som ingen kände, en liten stig bakom kyrkogården. Där var han gärna ensam. Han sa: "När jag går kan jag tänka. Och när jag tänker kan jag förstå." Jag frågade honom en gång: "Och när du inte tänker?" Han sa: "Då hör jag världen
Också bra. Rörelse var för honom inget mål. Ingen träning. Ingen tvång. Det var en del av hans dag. Som att borsta tänder, koka te, andas. Och det var just det som var skillnaden. Jag tror många människor sitter sig trötta. Min farfar gick sig vaken. När han kom hem luktade han av frisk luft. Hans kinder var röda. Hans skor var blöta. Och hans ögon klara. Jag frågade aldrig hur många kilometer han gick. Eller hur många steg. Det var oviktigt. Det enda som räknades var att han gick. Och så gick han också till slut. Han föll inte. Han ramlade inte. Bara stilla somnade han in efter en lång promenad. Det var hans sista dag. En gång till genom skogen, en gång till rundan. Sedan te, sedan tystnad, sedan slutet. Ingen kamp, inget drama. Bara en lugn gång till dörren. Och jag tänker ofta, kanske var det hans största hemlighet. Inte hur han tänkte. Inte vad han åt. Inte ens hur han älskade. Utan att han varje dag tog det första steget och sedan bara fortsatte.